22.8 ton, die first law en egen definition av derivatan f'a är lika med, vad heter det? Limes av f av a, subtraherar med f av a, subtraherar med h, ger även denna derivatans värde. Ska vi se? Vi ska se. Om vi kan ta en funktion då, till exempel f av x är lika med, kan vi använda dem, en av dem som vi har använt här, x upphöjt till 2, ja, adderat med 5x. Det var den som vi har använt innan. Vad jag ska använda, om jag ska gå tillbaka där jag har varit innan, det här är, den här har jag tagit från 22.11b, så går jag tillbaka bara. Jag pausar lite. Som ni har sett här nu då, som jag har gått igenom i 22.11b, så fick jag f' av 2 är 9 när jag har använt den här definitionen. Och sen den som jag ska göra nu är jag ska använda Nadias. Och vi får hoppas att vi får samma. Okej? Vi tittar. Jag pausar en liten stund till. Ska vi titta, f av 2, vad det var, f' 2, skulle vi ha limes av f av a, så det här med f av a minus h, dividerat med h, när h närmar sig 0. Så jag ska göra mina pluppar här igen, jag ska börja med f av, nej. Jag skulle göra ju använda 2. Förlåt. Jag skulle göra använda 2 där. Därför att a är 2. Så 2. 2. Så har jag f av 2 först. Så har jag 2 upphöjt till 2. Jag ska använda den här funktionen. Addera med 5. Multiplicera med 2. Så får jag 4 plus 10 är det 14. Nu ska jag ta f av 2 subtraherar med h. Så har jag 2 subtraherar med h i kvadrat. Addera med 5. Multiplicera med 2 subtraherar med h. Kvadreringsregel. Så 4 subtraherar med 4h. Addera med h upphöjt till 2. Addera med 10 subtraherar med 5h. Förenklar vi. Vi har 14. Så det är 4h, nej, 9h, 9h. Addera med h upphöjt till 2. Tar vi vår kvoten nu då, f av 2. Så det är med f av 2, så det är med h. Dividera med h. Så har vi 14, så det är med 14. Så det är med 9h, addera med h upphöjt till 2. Dividera med. Tar vi bort parentesen så har vi 14, subtraherar med 14, adderar med 9h, subtraherar med h upphöjt till 2. Och vi skulle dividera det med h. Så den här är 0, så har vi bara 9h subtraherar med h upphöjt till 2. Om vi, nej, fel. Om vi faktoriserar h, så har vi 9 subtraherar med h. Dividera med h. Så har jag bara 9 subtraherar med h. Så f' 2 är limes. Är 9 subtraherar med h. När h närmar sig 0. Det vill säga f' 2 är också. Är också. Vad heter det? Är också 9. F' 2 är också 9. Vad som har hänt med mig. Jag glömde vad jag ska säga. Som ni ser här nu är att det är exakt samma. Och jag skulle gå igenom också med allmän då. Så att ni ser också att det funkar. Nu ska vi titta på allmän då. F' x heter den. Så har vi limes av
f av x plus h, subtraherar med f av x, dividerat med h när x, när h närmar sig 0. Då har vi, det är mina pluppar här igen, så har vi f av x plus h, det är bara den som jag behöver egentligen. Så har jag x plus h, och på del 2, adderar med 5, multiplicerar med x plus h. Så har vi x upphöjt till 2, adderar med 2hx, adderar med h upphöjt till 2, adderar med 5x, adderar med 5h. Förkortar vi, eller förenklar vi? Finns det något som vi förenklar? Nej, det finns ingen. Så, vår kvot nu då. F av x adderar med h. Så tar jag med f av x är lika med x upphöjt till 2, adderar med 2hx, adderar med h upphöjt till 2, adderar med 5x, adderar med 5h. Och sen subtraherar vi med det med x upphöjt till 2, adderar med 5x. Sen dividerar vi det med h. Dividerar med h. Förenklar vi, ser ni att den här blir 0. Och 5x också blir 0. Så ser du det här. Då har vi bara h upphöjt till 2. Adderar med 2hx. Adderar med 5h. Dividerar med h. Nu kan vi faktorisera h. Så vi h adderar med 2x. Adderar med 5. Dividerar med h. Men här är den då. Det blir 1. Nu är jag limes av h adderar med 2x adderar med 5. När h närmar sig 0. Så när det är 0 adderar med 2x adderar med 5. Så har vi 2x adderar med 5. Och det fick vi. Nu ska vi titta på den som Nadia vill. Enligt Nadia så f av f prim x är lika med limes f av x subtraherar med f av x subtraherar med h dividerar med h när h närmar sig 0. Jag ska göra mina pluppar här igen. Så har jag f av x subtraherar med h. Har jag x subtraherar med h i kvadrat adderar med 5. X subtraherar med h. Och då tar vi x upphöjt till 2 subtraherar med 2hx. Adderar med h upphöjt till 2. Adderar med 5x subtraherar med 5h. Okej. Så vi gör vår kvoten nu då. Så f av x subtraherar med f av x subtraherar med h. Dividerar med h. Så har f av x är x upphöjt till 2 subtraherar med 2hx. Adderar med h upphöjt till 2. Adderar med 5x subtraherar med 5h. Nej, det har jag gjort fel nu. Skulle jag börjat med f av x först. Okej. F av x först. Så har vi x upphöjt till 2. Adderar med 5x. Subtraherar med x upphöjt till 2. Adderar med 2x. Hx. Adderar med h upphöjt till 2. Adderar med 5x. Subtraherar med 5h. Dividerar med h. Då så har vi x upphöjt till 2. Adderar med 5x. Subtraherar med x upphöjt till 2. Vi har negativ före. Så har vi subtraherar med 2hx, subtraherar med h upphöjt till 2, subtraherar med 5x, subtraherar med 5h. Nej, adderar med 5h, gör det. Dividerar med h. Så det här blir 0, det här blir 0. Så har vi
negative 2 whole x dividerar med 2 upphöjt till 2 dividerar med h. Så får vi x. Då har vi 2hx. Är det h där? Då har vi negativ 2x. Så tar jag med h. Oj, vad har hänt nu? Vi har 5h också. Plus 5h. Plus 5 där. Vi tar med h. Så har vi limes. H när h närmar sig 0. Jag tror jag har gjort fel här. Den här är minus. Så där ser jag nu. Den här. Den ska vara minus där. Ser ni där? Så. Nu kan jag se att den här blir plus. Det blir plus. Så har jag nu limes av 2x. Så tar jag med h och där med 5. Då har vi 2x. Så tar jag med 0 och där med 5. Så har vi 2x. F prim av x. Det här är ett bevis att det funkar. 2x plus 5. Som vi har gjort här. Förra sidan. Var är det? Nej. Där. Nej, det var inte där. Där, 2x plus 5. Där har vi det. Så det funkar. Er bok har en annan förklaring. Att det skulle funka också. Den är jättebra förklaring också. Läsa och begrunda.